Hörrni, idag är jag i Skogås och jag tänkte ta reda på vad våra vinnare har för resedrömmar. För idag vinner de nämligen resepresentkort. Nu ska vi träffa Luisa och hennes dotter. God dag, god dag. Hejsan, hejsan. Nu har jag en fråga till er båda två. Gillar ni att resa? Ja, super. Sätt en tum och pekfinger där så ser vi hur mycket du ska ut och resa för. Abrakadabra. Varsågod och dra. Simsalabim. Där ska du se. Där står det 111 112 spänn. Okej, Nesrin, varsågod. 122 000 spänn, lite drygt, att resa för. Nej, inte 122. Jo, tillsammans. Ja, men tillsammans. 222 000 spänn. Men, du kan inte räkna med. Du ger, men du räknar inte bra. Jag är mycket bra. Men jag är bra på annat. Ja. Jag kan inte vara bra på allt. Amela, du ska ut och resa för... Nej, det är som julafton, det är bara bra. Ja, ah! Oh, men shit alltså. Drygt 666 000 kronor. Är det sant? Det där är sant. Ja, det är sant. Det är klart det är det sant. Är min. Ja. Min första resa ska vara till Kuba. Och jag tar mina syskon och mina barn. Och det ska vara 16 personer. De måste skicka dig i skolan igen. Och matematik, ja. Och hörni, vilka härliga drömmar våra vinnare har. Nu hoppas jag att de får riktigt fina resor, eller hur? Ja, det hör ni. Nu undrar jag vad Sandra håller på med egentligen. Hallå där, nu har det blivit dags för mig att överraska en av vinnarna som ska få följa med på postkodresan till Mallorca. Jäklar. Men hallå där, John, nu får jag stiga på. Ödet har lite spännande saker som väntar på dig idag. Är det så? Ja, här ska du få en krans av mig. Den här kransen betyder faktiskt att du ska få ut och resa. Oj, oj, oj. Wow. Vad trevligt. För det är nämligen så här. Du ska få följa med på postkodresan till Mallorca. Är det sant? Med mig och mina postkodkollegor. Ja, visst är det. Det här är ju en helt unik resa. Allting är inkluderat, men inte nog med det. Du får ju också ta med dig 4 personer. Oj. På resan. Jag är lite chockad, det hade man inte förväntat sig. Ja, grattis. Tack så mycket. Tack Sandra. Kanske blir mina vinnare här i Örebro än mer chockade. Då Örebro slott här bakom förr i tiden brukar samla in både skatter och böter. Ja, men nu ska jag dela ut vinster istället. Häng på! Vad har vi, Carina? Jag heter Carina. Får jag gulla ner min lilla stjärt mellan er två? Absolut. Oj, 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 oj. Här ska du få blommor. Varsågod. Tack. Varsågod idag. 90 910 kronor. Det är sanslöst. Mm. Så tar jag den där. Sammanlagt har du vunnit dryga 180 000 Amen. Kronor. Du. 180 000 kronor. Är det något du kan tänka dig att köpa för de här pengarna? Kanske en liten bil. Har du ingen bil? Jo, en gammal. En gammal bil. Men du? Du behöver inte köpa en bil. Du har redan vunnit en bil. En Volvo V90 D3 till ett värde av 396 400 kronor. Den står här bakom. Varsågod. Det är sant. Ja, men... Är det min bil alltså? Det är din bil. Grattis. Tack. Du springer vidare. Mm. Hej då. Ska jag bara köra härifrån med den där nu? Själv. Helt själv. Här har några fler som har vunnit i Postkodlotteriet den här veckan. Visste du förresten om att lotteriets överskott går till 55 ideella organisationer som kämpar för en bättre värld? Bara det är ju vinst. Vill du där veta mer om lotteriet, gå in på vår hemsida. Vad är detta? Kom, Barbro. Kom. Nej. Din dotter har berättat att du skulle tycka det var kul att åka till New York. Ja, kan det vara kul. Mm. Har du något annat svar? Hon vill förstås hänga på. Ja, såklart. Ja. Men du, då ska du få 1000 kronor av mig här. Varsågod. Ja. Grattis. Ja, tack så mycket. Nej, jag har med mig detta vackra kuvert till dig. Kan du matematik? Så om mormor drar den här checken nu, kan du räkna hur många nollor det finns på den? Åh! Oh. Nej. 6 nollor. Är det 6 nollor? Vad betyder 6 nollor? Det betyder 1 miljon. Nu ska jag gå på mitt jobb och visa. Spring upp du. Ha det fint, hörni. Ja, tack. Hejdå. Så mycket. Hejdå. Varsågod. Tack.